3279 eller 3282, ge ett exempel på en funktion f för vilken gäller att den a då, kan börja med den, f prim 2 är lika med 0. Det vill säga om jag har undergrads funktion till exempel, f av x då är lika med x upphöjt till 2, när jag dividerar, när jag deriverar, inte dividerar, så f prim av x är lika med 2x då. Och jag har 4 till exempel. Om jag har f prim 2. Det är så 2 multiplicerar med 2, det är 4, men jag vill ha 0. Så det betyder jag vill ha 4 där. Så om jag har, adderar jag, eller subtraherar jag med 4x då. Så har jag 2x subtraherar med 4, då får jag 0. Så 3 med 4, då får jag 0. Så det är ett exempel. Okej? Okay. Mm. Så vill ni ha, det här är ett exempel nu. Vill ni ha ett annat exempel, så f av x är lika med, har ni, vill ni ha x upphöjt till 3 kanske? Så f prim av x är lika med 3, x upphöjt till 2. Nu har vi f prim av 2, så har vi 3 multiplicerat med, vad blir det? 4. Det här är 12. Så om jag har tre x upphöjt till 2. Så får jag negativ minus 6x. Så minus 6 gånger 2. Det är också 12. Då blir det 0. Det är en annan exempel. Annat exempel. B är lite svårare på något sätt. Jag vet inte hur ska jag förklara, men ska vi titta. När f bis 2 är lika med 5, det var den. Så till exempel, vi har en ekvation som 4 multiplicerar med 2. Det är 8 redan, minus 3 är lika med 5. Det är det ju. Så vi säger att vår f bis x är lika med 4x minus 3. Det var den vi kan börja med. Och så att om jag ska ta f prim på den x, då har jag måste säga x upphöjt till 2 istället. Eller hur? Men jag vill inte ha, jag vill behålla den här. Så jag måste dividera med 2. Så jag ändrar bara exponenten. Men jag vill behålla 4 hela tiden. Minus 3x då. Så f av x nu då blir det. Jag vill ha igen x upphöjt till 3. Men jag vill behålla 4. Så jag måste dividera också med 3. Så. Så 3 med 3. X upphöjt till 2. Jag vill behålla 3. Så jag måste dividera det med 2. Allting som jag sätter in där. Ja, ni kommer att förstå lite mer om den här när ni går till nästa avsnittet om primitiv funktion. Så min f av x, det första exempel som jag skulle ha är 2, den här, före 2. Så är det 2x upphöjt till 3, så dividerat med 3, då så. Så tar jag med 3, dividerat med 2x upphöjt till 2. Om jag deriverar den så får jag 2x. Om jag deriverar den så har jag 6x. 6x upphöjt till 2. Dividerat med 3. Så tar jag med 6x dividerat med 2. Och sen f bis x. Så har jag 12x dividerat med 3 är 4x. Så det är med 3x. 3 bara. 6 dividerat med 2 är 3. Så jag gick tillbaka där. Det kan vara lite svårt att förstå på något sätt. Så här är mitt exempel. Er bok studerar. De har ett annat er bok. X upphöjt till
3 dividerat med 3 plus x upphöjt till 2 dividerat med 2. Ja. Jag antar att de kom från 2x plus 1 är också R5. Så till exempel nu då så har vi f bis x är lika med 2x plus 1. Så. Och då har vi f prim x. Jag vill behålla 2 där så jag har 2x upphöjt till 2. Då måste jag dividera med 2 plus x då. Så f av x nu så har vi, jag vill behålla fortfarande den, x upphöjt till 2, 3 nu, dividerat med 2 och 3. Därför jag vill behålla den 2 hela tiden. Plus x upphöjt till 2, dividerat med 2. Jag vill behålla 1 då. Jag har 1 hela tiden där. Så. Då har jag f av x, om jag förkortar den där blir x upphöjt till 3, dividerat med 3, och därmed x upphöjt till 2, dividerat med 2. Som sagt, ni kommer att lära mer om detta i nästa avsnittet. Kan man göra mer? Ja, det kan man göra mer. Vad blir det då? Har vi, kan man säga 6x minus, det blir 12, minus 7. Det blir 5 ju. Är lika med 5. Det är ju. Så om det här är f av 2 menar jag. F bis 2. Så f bis x är lika med 6x minus 7. Så f prim x blir 6x upphöjt till 2. Dividerat med 2. Jag vill behålla 6 minus 7x. Och sen f av x nu då blir det 6x upphöjt till 3. Dividerat med 2 gånger 3. Minus 7x upphöjt till 2. Jag vill behålla 7. Så dividerar jag med 2. Så har jag f av x nu då är lika med. Den här blir 1, så har jag x upphöjt till 3. Subtraherar med 7x upphöjt till 2. Dividerar med 2. Försök att derivera den där så kommer ni till 6x minus 7. Och det är lika med 5 också. Det är jättemånga exempel på det. Men det räcker med de 3.